Ni vet på julafton när man var liten. Och då blev man så uppspelt så man typ kan inte sova dagen innan ens en gång. Och så var jag igår. För nu jävlar, nu har tomten varit här. Är det gott och blandat från alla de bästa lågprisbutikerna som Sverige har att erbjuda. Och ändå så väntar jag fortfarande på ett par grejer som inte blev skickat för att de inte fanns i lager. Och sen var det ett par grejer till som jag bara helt glömde bort. Så jag vet att jag måste lägga en beställning till också, men ärligt talat, min plånbok gör ont just nu så att vi chillar med det tills senare. Men vi kan ju gå igenom lite grann vad vi har där. Massa mätare. Mätare är bra att ha. Oljetryck, oljetemp, vatten, sådana grejer. Givarna, adaptrar för att sätta dit givarna. Bredbandslambda tror jag det här är. Ja, bredbandslambda. Också bra att ha. Intercooler, kylare. Den här kylaren är från en 850 Turbo. Och det finns en bra anledning till det. Saabarna har, eftersom de vanligtvis sitter åt andra hållet, så har de det, den övre utloppet på högersidan. Vilket Volvo-motorerna har på vänstersidan. Så att det var lite av ett problem vi hade i Morgans 740 faktiskt. Vi visste att 850 hade på rätt sida. Och de fanns även att få tag i aluminiumkyl. Så att 850 turbo aluminiumkyl. Så det jag har här är kylfläkt till kylaren. 6-puck. Luftfilter. 3-puck. Downpipe. Värme såna här för att vi kommer att bränna upp huvudbromslinden annars. Stödlager. Ja, jag vet inte vad det är. Jo, det är ett VV-filter tror jag. Oljefilter. Bränslefilter. Vet inte heller vad det är. Aluminiumslangar. Hjullager fram båda sidor för de var tvärslut. En hydraulisk handbroms. Också bra att ha. Och sen den här har jag gått och väntat på hela dagen. En fuel cell. Utan någon anledning så är den silver och inte svart som jag beställde, men ja ja. Så här på bordet har vi silikonslangar. De är lite special för de är från Saabs jävla konstiga Cobra till luftmassmätaren. Här i den här silikonslangen ligger en bränslepump, etanol. Jag tror att det är en, vad heter den, Racetronics någonting 340 liters etanolpump. Då har vi varit på Biltema. Spindelleder, förutom att de vi hade var slut så är de här de där vinklade. Vilket jag inte vet om vi diskuterade medan vi satte dit framvagn, men jag har lite problem med att hjulet hamnade lite för långt bak. Så de här kullederna som är böjd och flyttar fram hjulet igen blev faktiskt perfekt. Vi har tjuvkollat lite grann på det sen. Biltemas bästaste växelspak till en BMW tror jag att det är. Men problemet med T60 är att den har växelspaken fastmonterad på, ja, inte kardan, men den grejen. Så att då behövde jag en växelspak. Här är klart billigast. Så att billigast är bäst. Mer silikonslangar. Vad är det här? En dumpventil tror jag att det är. Någonting mer där under. Ja, silikonslangar där under. Adapter för dubbla bromsor. En massa renoveringssatser till bromsok som jag ironiskt nog inte kan använda nu. Men det tar vi sen. Belägg. Här har vi spännande grejer. Här är ett styrvinkelkit till 240. Och tillsammans med en massa spacer-adapter. Finns en anledning till det också som vi kommer att kolla närmare på sen. Skivor fram igen. Jag köpte skivor till den här bilen en gång, men det var tydligen fel skivor, så att fuck me. Nu är som sagt de stora bitarna kind of över. Bakaxeln sitter där, motorpaketet sitter där, karantunneln sitter där. Så att nu är det liksom i princip bara en massa såna här kringgrejer. Och det första vi ska börja med, som är liksom det största jobbet förmodligen, det är fuelcellen. Som vi går hit bak. Har jag tjuvkapat lite grann redan. Originaltanken får ju självklart inte plats längre när det är en helt 240 axel i vägen. Så det här ska vi börja på imorgon. Sen har jag som sagt tjuvkollat lite grann på kylan fram redan. Och faktum är att jag har redan kapat upp
Ja, ärligt talat, jag har redan börjat kapa i kylaren, för att jag vet inte, ni som har sett en 850 kylare vet att den har på sidan har en liksom ett fäste som sticker ut åt sidorna. Det får definitivt inte plats längre. Nu har jag kapat upp så absolut mycket går. Jag har till och med slipat bort en typ 2 mm hög kant eller någonting på, ja, ni kan se här på sidan utav det som håller i själva huvgrejen för att den ska precis gå in. Men vad fan, man kan väl aldrig ha för mycket kylning, antar jag. Ja, det här är som sagt nästan allt vi behöver. Ett par saker som jag vet fortfarande saknas är AK-systemet. Vi hade ju som sagt en 3-tums downpipe, men inte resten av systemet. Sen har jag även stött på en del problem med bromsok. Jag hade ju fram och bak som jag tog ifrån 240 som jag tog allt annat från, men de är så jävla slut så att de... Så jag vet inte om de går rädda ens en gång, så att det är lite limbo på de grejerna just nu. Tekniskt sett har vi inte några fälgar heller. De bak har jag lånat, de fram har jag lånat. Ja, gummina är mina, men fälgarna är inte mina. Så att det måste vi styra upp någonting. Ja, vad behöver vi mer? Vi behöver... ja, vi måste lösa någon typ av kopplingspedal, för det här har ju vajerkoppling och Opel-lådan har hydraulkoppling såklart. Jag saknar bränsleslang. Jag saknar förmodligen någon AN-koppling nu när jag ser hur den här ser ut. Så att jag köpte en del AN-kopplingar. De ligger här någonstans. Men jag har kind of insett ett problem med den här fuelcellen redan. Så att jag tror jag behöver lite andra kopplingar. Jag kommer inte ens ihåg allt vi behöver. Förmodligen, jag har det uppskrivet på en lista hemma någonstans. Som sagt, vi ska fokusera på fuelcellen nu och sen efter det då tror jag vi... Så, ja, jag vet inte, vi singlar slant eller någonting och bara tar någonting på mofo och bygg. Klipp till imorgon när jag gör någon nytta. Har inte byggt klart Berten än. Jävla låt. Nej, det är klart, det ser du väl. Det är inte så mycket kvar på honom, faktiskt. Vad har vi gjort idag? Vi har kinda satt i ett fuelcell. Typ. Han sitter ju här i alla fall. Nu ska man bara försöka få typ något lock på det här då, som man faktiskt får köra med. Jag vet inte hur det ska gå till. Inga problem. Vad jag säger det. Mm. Ja, plåta. Ja. 2 mm. Det är skitbra. Ja. Det blir skitbra. Om du skär ut en bit som är större än hålet. Ja. Mm. Och sen då bara du hål för bultarna så att du har någonting att sen treva upp den med. Sen bara tar du slägga och slå upp mot golvet och sen börjar svetsa. Ja, ja, men det är det han ska täcka ovansidan på tanken. Jag måste ju täcka ovansidan tanken. Undersidan är ingen fara. Det är ovansidan. Fan. Men för det är antingen det eller göra en brandvägg. En brandvägg. Duger inte sätet. Nej. Tydligen inte. Det är jag sa också. Det är så jävla grinig. Mm. Det sätet ser ju obrandbart. Ja. Plåt, och skum, plåt och skumgummi. Ja, det är det. Ja. Plåt brinner inte. Nej. Well, jag menar, man skulle ju kunna... Vi tänker oss att brandväggen måste vara fram vid sätet hela tiden. Det behöver man inte vara. Nej, det är det. Han kan ju vara... Typ om vi drar han ifrån den här bakenskarven och... Jajamän. Rakt upp sådär, för där kan ju inte använda bagage någonting ändå. Nej. Enda som blir att jag, om jag ska ta lös fjäder med stolen, för jag gör det ifrån sätes... Ja, hur ska du ha säte då? Eller om du köper tillräckligt mycket fogskum. Hur skum brinner inte kommer ju fram till. Ja, det brinner. Nej! Jo. Jocke är så jävla gnällig. Ja. Någonting jag insåg igår efter att vi hade stått här och yra om hur vi skulle locka av det här var att vi förklarade aldrig varför det måste lockas av. Om ni inte vet så är det helt okej att ha tanken i bagaget eller till och med, ja, du får ha tanken vart du vill egentligen. Enda kraven är att den ska sitta fast såklart. Och att det inte ska kunna läka in bränsle in i kupén. Och det vanligaste man brukar göra är att ta bort baksätet och sen plåta en vägg hela vägen över. Fördelen med det är att man har fortfarande bagageutrymmet kvar att använda. Det, ja, eller ja, det lilla som går att använda utav det såklart.
Nackdelen är dock att man får inget baksäte, vilket i mitt fall inte spelar sig jättestor roll, men det finns, finns situationer där man kanske vill ha baksätet kvar. Och sen det som får mig att tveka i det här fallet är att om man ska göra en plåt som täcker upp hela det bak, är plåten för det första väldigt stor. Och sen är det väldigt mycket vinklar och hörn och grejer att hålla reda på. Och som sagt, det här måste vara tätt. Jag tror att om jag hade haft en annan typ av designer bak, som jag tror att 740 till exempel, de har en plåt där redan. Det var det att det är hål i plåten. Då skulle man kunna lagt igen hålen eller något sånt där. Det hade inte varit så mycket arbete, men i det här fallet när man behövs absolut hela väggen, då känner jag mig inte så här supersugen. Så det jag tror vi ska göra. Vi stod och diskuterade lite grann igår. Jag kommer inte ihåg hur mycket av det jag filmade eller inte. Men det är att i princip bygga ett lock runt själva fuelcellen. För jag kan inte riktigt bara plåta över det, för att jag måste kunna tanka. Utan jag måste ha ett lock jag kan ta bort. Dock är det helt okej att täta med gummilist till exempel. Så att ett lock är inte ingenting fel på ett lock. Samtidigt måste jag vara lite aktsam om, för det kommer ju komma ut slangar och grejer ur den här. Och de kommer ju liksom gå på ovansidan och liksom kurva upp så här. Så jag måste ha lite extra utrymme på ovansidan för att inte så här krossa slangar och grejer. Så ja, ännu en gång är det ju lite mer jobb än vad man hade räknat med. För det här var inte planen från början, som vanligt. Varför gör man ens planen när man aldrig får använda dem? Besiktningsgodkänt. Frågetecken. Det är det. Ja. Yes. Ni tror att jag jävlas, men Jocke, jag har faktiskt varit besiktningsgubbe på både Mantorp och... Ja, Mantorp mest, men jag har varit på STCC lite överallt. Mm. Så att, det är både STCC och gatorbil. Om man säger att det är okej, då är det okej. Ja. Lätt tveksamt ett tag, men... Ja, nej, men lite karosseri-shit på det här så blir det... Ja, det blir jättebra. Jag kan fortfarande lasta in något. Ja, man kan... Solstol eller någonting eller? Ja, batteri på den här sidan. Och sen då kan man ju få plats med en solstol där och sen... Eller en sån... Brassastol och plastbord och grejer. Oh. Fan, kan ju få ut i kampen här. Ja. För det som förmodligen kommer hända att det är... Soppadunkar. Och verktyg. Hela bilen med soppadunkar och verktyg. I alla fall om man ska åka 40 liter fuel cell och sen åka E85. Ja. Det är väl kanske inte riktigt... Jag sa aldrig att jag behövde många varv. Till och med gummilist. Ja, för fan. Gummilisten var dyrare än... resten. Ja, men den var det, typ. Det här tyckte jag blev ganska bra faktiskt. Ja. Det syns ingenting underifrån, för det är alldeles mörkt. Perfekt, han sticker inte ner en del kokgångar. Nej, precis. Nej. Det var det jag mått efter. Det var kanten på kofången, att den inte stack ner någonting. Ja. Man hade ju lätt kunnat sänkt den längre. Man kunde haft den helt under golvet, men då hade riktigt kunnat komma så nära backen. Ja, speciellt när den lutar liksom lite grann i bakkant. Ja. Så att... Ja, men det blir bra här. Oh. Så nu måste vi som sagt täta en massa skarvar för att det ska vara faktiskt godkänt. Men det, jag tänker inte svetsa alltihopa, utan det får bli en jävla... Karosseri-shit. Ja, det blir bra det. Jag bryr mig inte. Kleta, smeta bara. Så nu är svetsningen typ kinda över. Det enda som är kvar att göra det är festivalstyrlager och sen får jag äntligen sälja svetsen, höll jag vill säga. Ja, gömman. Fy fan. Jag har upp en hel tub på svetsan bil. Yep. Och då har du inte ett rostlagat. Nej. Fortfarande lika rostig. Helvete. Ja. Överdriva, jag vet inte fan om du hittar rost på en bil. Ja, jag hittar faktiskt ett ställe under. Men, ja, fast det kapade jag bort, för det var i vägen för ett fest ändå. Så att ja, jag brydde mig inte så mycket. Jag håller på att dra soppaslang. Och på andra sidan soppaslang, där måste det sitta en soppapump. Eller måste, det underlättar helt klart i alla fall. Så jag vet inte om vi har gått igenom det här, men... Det här är någon billig fuel cell som jag köpte. Och någonting jag inte tänkte på när jag köpte den var att den är gjord för bilar med soppapump under bilen.
Och jag köpte såklart en intankpump, vilket ger mig ett par problem. För det första så finns det inga anslutningar för att få ut bränslet ur tanken. Och sen finns det dessutom ingenstans att faktiskt fästa själva pumpen. Så som vanligt får man väl mecka ihop någon jävla Vebo-lösning. Eller ta att entra här som Vebo faktiskt, det kommer bara funka skitbra. Så här är returen redan insatt. Och det är skottgenomföring med en bit rör. För att få ut soppan i tanken så är det lite mer komplicerat. Här har vi min tankarmatur. Vilket i princip, i grund och botten, fortfarande bara är en skottgenomföring med en bit rör. Och sen då bara tog jag en bit extra rör och slangklämmade fast så pumpen hade någonting att hänga i. Men nu kommer den roliga biten, att faktiskt få ner allt det här i det här pyttelilla hålet. Samtidigt som man får ner handen här, kinda. Och sen lyckas dra åt allt det här från insidan, vilket, ja, usch. Och i vanlig ordning så tänker man ju aldrig efter när man gör någonting, så att det måste vi passa på att göra om. Här är anslutningen till returen. Den är bakkant, sticker upp så här. Ingen problem. Så pumpen måste sitta här fram för att det är en liksom grop i tanken precis här under. Och när vi kom på den här idén med skottgenomföringarna, då tänkte vi faktiskt att vi sätter pumpen här och sen då drar vi anslutningen hit bak istället. För att det här locket sluttar lite grann så att det är mer utrymme i bakkant än vad det är i framkant. Hade jag totalt glömt bort såklart. Så jag gjorde ju likadant som den här först, här fram. Inser att den stack upp typ 5 cm ovanför locket. Whoops. Så jag bytte ut den emot en 90 graders. Tar fortfarande i locket, typ 1 cm ifrån. Det är jävligt irriterande. Och jag tror inte det går att bli liksom någon mer låg profil än det här. Så att en alternativet som är kvar är att sänka tanken på ena sidan, vilket inte i hela världen, men det är jävligt irriterande. Så jag snittar väl fäste på här i underkant. Sänker ner tanken, typ en centimeter eller två, eller ja, tills locket går dit. Och sen får jag väl bränna ihop den igen. Som sagt, det är inte hela världen, men det är fan inte lätt när man är dum. Resten av systemet är jag och soppafilter här bakom. Och sen går, så slangarna drar iväg och sen går de in i karossen där tankrörerna gick original. Nu är alla stora grejer borta, så nu är det bara säg någonting så hittar vi, så gör vi det. Jag tror vi ska få göra plats åt kylen och inte coolen. Ja, det också. Sen så är det fan dags att börja kika på elsystemet. Ja. Få i motorn och montera det. Ja. Kinda ordentligare. Ja, nej, så att nu är det på G. Nu är det fan. Nu är det bara små skit kvar. Mm. Jämförelsevis. Ja, dra el, bränsle. Ja, det är massa slangar och ja, så skit. Bromsar kan ju vara fan. Ja, just ja fan. Det måste vi styra upp också. Så att, ja. Gått rätt håll nu. Ja, gått rätt håll. Det är nice. Och vi ligger fortfarande enligt planering. Det är perfekt. Det är perfekt. Men det lär ju gå över. Det gör det alltid. Vi låg inom planeringen i fjol också, det gick ju helt och fett. Ja, nog är jävligt dra med. Någonting som vi kommer få ha det jävligt kul med dock är att där lådan går ju, ja, när lådan sitter där. Ja, just det, de nedre bultarna kommer bli kuk att få dit. Ja, det! De nedre bultarna tror jag vi inte använder på morgonen ens, utan vi använder bara de två över och sätter de två på sidorna. Ja, men klart. Jag tänkte mer på att nu får vi precis ner motorn framför lådan när lådan är där. Ja. Och det är utan svänghjul och koppling och träckplatta. Jajamän! Så att oj. Tänkte inte på den då. Nej, jag kom på den här om dagen. Du, från fan. Mm-hmm. Det var jävligt spänt. Nästa säsong. Ja. Nu får vi se hur hårt vi skrotar. Ja. Inte om vi skrotar, utan hur hårt vi skrotar. Ja. Oj. Ja, vet du, snear den här ramen, då blir jag ledsen. Nu när jag... Du, då får vi fan använda riktskenarna. Vi bygger inte till. Nej, jag orkar inte. Nej, vet du. Skrotar jag den här karossen, då blir jag Stance Boy istället. Då köper jag en Golf och sen åker jag Bötty 40.